välkomna tillbaka till Kostrådsmiljonären med mig, Gry Forssell. Det är ju något så nyskapande som ett tävlingsprogram om mat. Och dagens tävlande, det är matkonsörerna och livsnjutarna. Välkomna Tina Nordström! Ja, hallå ja! Hej, hej! Och Edvard Blom! Okej! Ja då! Och Edvard Blom! Hurra! Hörrni, innan pausen då bad jag er rita upp vad som ingår i tallriksmodellen, eller hur? Vad roligt. Vi börjar med dig, Tina. Varsågod. Ja, det här är Tina-modellen. Och då tänker jag så här, att om alla får äta det de vill äta, då blir det ju jättegott. Och alla blir jätteglada. Vi gör så här. Bra! Jag älskar tallriksmodellen! Det är en av mina favoriträtter! Vänta nu, Edvard. Vad menar du med favoriträtter? Var är din iPad? Som sagt, mums! Har du ätit upp iPaden? Ja! Men det där skulle jag aldrig göra. Jo, och då, fenomenalt! Jättegott! Ja, jättegott. Ja, vi gör så här, Edvard, vad har du ritat? Jag har ju då ritat upp en cirkel med 7 olika sektorer. Men var är min... Mums! Men har du ätit upp den också? Jajamän! Ja, det blir tyvärr inga poäng till någon av er. Vi gör så här, vi går vidare med frågeronden, eller hur? Och med första frågan, då gäller det gissa bristen. Vad säger man om en person som har blodbrist och minnesförlust? Edvard? Fenomenal! Är det ditt svar det? Jajamän, det är mitt beständiga svar! Jag förstår inte, jag säger aldrig det där. Det är inte mitt vokabulär. Vilket då? Det är fenomenalt. Nej, men det sa du det ju! Fenomenalt! Jag förstår inte ens vad ni har fått det ifrån. Jo, ordet fenomenalt kommer ifrån irländaren fenomenal som redan 18 år. Det här urartade, precis som jag har gjort. Kanske det bara är ett tecken på att mat-tv:s glansdagar faktiskt är över. Vi har så här. Nu stänger vi av det här så bara förtränger vi alltihopa vad vi precis har sett. Tusen tack för ikväll!